Hej! Jag gjorde en video i onsdag som vart jättedålig, så jag tänkte att jag kan väl göra den nu. Jag vet egentligen inte så, vad jag ska prata om, men jag hade tänkt att prata lite om mig själv. Alltså ni kanske tycker bara, åh vad du älskar dig själv. Nej, jag ska säga saker som är bra, saker som är dåliga, saker som jag irriterar mig på. Jag tänker att det kanske inte är sant, för det är så. Tycker att det är intressant. Nej, men lyssna. Jag tror och vet att det är många som har fördomar om mig. För att jag är en sån där, jag vill direkt ge en gräns till en person. Så att jag ler och jag är glad och jag är snäll och bla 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 bla. Men det finns en gräns till alla personer och det är liksom så här, jag kan till och med om min kompis, min bästa vän, om hon skulle göra någonting mot mig, du skulle förstår ni? Alltså det finns alltid en gräns. Och om en person är direkt kaxig mot mig, you're going to hell. Jag vill direkt liksom, do not mess with me. För att jag vill att folk ska veta att som sagt, det finns en gräns. Men bara för att jag har visat en sån sida av mig, så tror jag att folk tror att jag är en sån hela tiden. Jag är snäll, jag är omtänksam, var omtänksam? Jag vet inte vad det ordet betyder. Jag är snäll, jag är hjälpsam. Jag är faktiskt jätterolig, det tycker jag. Jag är godhjärtad där faktiskt. Och jag visar kärlek, jag visar när jag bryr mig om folk och jag ställer alltid upp. Men jag har också den där sidan, ni vet, alla har den där så här bitchiga, kaxiga, dåliga sidan. Och det har jag också såklart. Vad heter det? Jag är jättekänslig och det är dåligt tycker jag. Jag kan bli så här ledsen typ och börja gråta för vad som helst. Jag har så här jättesvårt att lita på folk och det är jobbigt för att det är jobbigt. Jag tror alltid så här, så fort någon gör någonting så kan jag börja typ så här skapa en egen historia, typ aha, så hon vill inte göra det bara för det. När det egentligen inte är så. Men, I can blame on några som jag kände i mina sorgligheter. Eller jag känner dem nu också, men några som jag kände. Eller känner. Eller va? Alltså några som fick mig att sluta lita på folk. Fick mig att vara jätteförsiktig och så vidare och så vidare. Fick mig att inte vara den där woohoo, utan vara lite bakåtdragen om man ska säga. Jag är alltid så här, träffar en ny person så är jag bara hej. Men jag berättar inte direkt om hela mitt liv förstår ni. Så jag är väldigt försiktig. Så att jag har lite negativa, eller lite, jag har såklart många, men ja, sidor. Man försöker alltid förbättras, men det är fortfarande, alltså vi människor, vi har alltid någonting bra och någonting dåligt. Så att jag ska ändå ha kvar någonting dåligt. Ja, sen har jag dålig vana som mamma hatar. Och det är att eftersom att jag hatar att gå runt med strumpor, bara enda strumpor. Jag har inget emot att gå runt med skor och strumpor under, men hemma, jag är ingen sån där strumpperson. Så att när jag kommer hem så tar jag direkt av mig strumporna och bara lägger dem där vart jag tog av mig dem. Jag glömmer alltid bort att typ, ah, men nu ska jag fixa dem och lägga dem i lådan eller lägga dem i tvättet. Utan jag brukar bara lämna dem där vart jag tog av mig dem. Och mamma hatar det. Alltså hon skulle inte tacka nej till att kasta mig direkt genom fönstret. Bara för det, för hon hatar det. Hon kan typ bara, shit vad sitter jag på? Jaha, hennes rumpa. Nej, nej, inte sådär, inte såhär på soffan och sånt där. Men kanske typ, jag gömmer dem. Typ, skorna kan jag lägga under. Sen kanske typ, om jag äter, så kan jag typ ta av mig strumporna medan jag äter. Typ, och bara lämna dem under matbordet. Och sen en till grej som Sally hatar. Alltså hon hatar det, hon skulle ge. Hon hatar det. Och det är att när jag sitter. Okej, det här låter konstigt. Men jag älskar att ha min fötter under typ. Det finns en duna. Sen när ni vet så här typ som kudde på stol. Då älskar jag ha mina fötter under. Eller bara lägga mina fötter någonstans. Eller om vi sitter, det här är bordet så sitter jag här. Då brukar jag lägga mina fötter på en bräda som är vid bordet under. Okej, ni fattar ingenting.
jag fattar inte heller vad jag pratar om. Men förstår ni, jag älskar mina hofter någonstans. Jag kan inte sitta normalt. Jag måste alltingen sitta så att mina ben, alltså att jag drar upp dem. Alltså jag sitter jätte, alltså. Oh. Jag har många olika sätt att sitta på. Beroende på humör. Nej, men alltså förstår ni. Och Sally hatar, för jag brukar lägga dem typ under hennes lår. Vad som är. Det är riktigt konstigt bara när jag vet. Yes. Lite till fakta om mig. Ja. Jag har blivit, sen jag skaffat tandställning, har jag blivit beroende av att borsta tänderna. Jag har typ 500 borstar. Och för varje jag har så här något speciellt. Alltså typ den här fett stor. Jag älskar den, för kolla. Jag älskar den för att de hade reklam om den. Så då tror jag att jag är jättecool för att jag har den. Men jag är med, kolla, så jag tycker att den ser snygg ut. Ser ni den här? Jag älskar, alltså jag har borstat tänderna. Jag har borstat tänderna typ en gång. Jag borstat tänderna 5 gånger. Alltså så här, på dagen. Så jag älskar borsta tänderna. Jag får så här panik. Det är inte till faktum mig. Jag får panik om jag äter chips. Jag äter chips typ kanske en gång om månaden, om inte mindre. Jag äter chips jättesällan, och när jag äter det, då får jag så jättedåligt samvete och jag mår jättedåligt. Och alltså, jag går bara, jag springer direkt till toaletten och borstar tänderna typ så här 50 gånger. För att jag vet inte varför, jag får med att om jag äter chips så kommer det fastna på tänderna, så kommer det inte gå bort. Samma sak gäller lakrits. Lakrits är min favoritgodis. Och, men jag hatar att äta det för att... det känns att jag kommer, alltså att mina tänder kommer bli svarta bara för att jag äter lakrits som är svart. Just en till grej jag måste säga. Och det är att jag är jätteglad för att jag har slutat sminka mig. Okej, jag ska inte säga att jag har slutat sminka mig, för att det kommer någon dag i veckan då jag bara, åh, mascara, eller åh, läppglans, eller åh, concealer. Förstår ni? Men jag har slutat till exempel nu. Typ ta av mig själv. Nej, men nu har jag ingenting. Kolla. Jag kan ta av mig glasögon, fast jag kommer troligen vara stick. Så. Nu har jag ingenting, och det känns bara skönt. Alltså det känns att man känner sig bara fräsch. Och sen det känns bara, ja, men det här är jag. För att om jag får en komplimang, åh vad fin du är, och så har jag sminkat mig typ, då känns det bara, nej, men det är inte jag. Alltså, smink kan ju göra jättemycket. Man kan göra att ögonen ser ut som om det är en annan färg. Man kan göra att kindben är så här framhävs. Man kan göra att läpparna ser större ut. Så att, alltså det känns att om någon säger bara fin, då menar de verkligen du. För då, alltså det här är jag, förstår ni? Och sen jag vill också ge ett tips. Ni kommer att skratta ihjäl er. Nej, kolla, när pappa fyllde år, så visste jag inte vad jag skulle köpa till honom, för att pappa blir aldrig såhär, alltså pappa önskar sig aldrig något, och han blir typ aldrig nu. Alltså det blir såhär bara, tack, för att han önskar inte sig något. Så jag tänkte, jag måste köpa någonting. Så då köpte jag bland annat såhär, ja, nu vet jag, a gel to the hair. Ser ni? Och det är ju, det stenar ju. Så jag brukar ha det ibland, eller oftast då, när jag har tid, på ögonbrynet. För att mitt, eftersom att jag är jättedålig på att nå på ögonbrynet, jag brukar bara rengöra ibland, så vill jag att mina ögonbryn ska vara på plats. Så då brukar jag ta typ så här, eller med så här tops, ni vet. Ja. Och sen lägger jag bara på ögonbrynet. Oj, nu kom det utanför. Ja, så då har man dem så här på plats i stort sett hela dagen. Så det var bara ett litet tips för er som har en pappa eller har en bror som brukar köpa sånt. Eller man kan också köpa själv. Jag tänker köpa en, eller den här är helt full, så jag tänkte köpa en nu, men så det är bra. Och sen brukar vissa använda hårspray, men jag vet inte varför, jag brukar inte göra det. Jag har gjort det några gånger, men ja. Så det är bara lite tips från mig. Den här videon, alltså den är bajs tror jag. Men jag tänkte att, why not? Ja. Vi hörs, och sen så hörs vi, säger vi. Hejdå.